Varför är det viktigt för Leif att vara på Socialdemokraternas kongress? Socialdemokraternas kongress hålls var fjärde år som beslutskongress och då läggs partiets politiska riktlinjer för de kommande åren. Detta är det stora regeringsbärande partiet i Sverige och Sveriges största parti. Det är klart att det här är viktigt för läkemedelsbranschen och därmed också för branschorganisationen Leif att vara på plats. Vilka frågor är viktiga att diskutera från branschens sida? De frågor som rör sig här på kongressen som berör oss är till exempel cancerfrågan som varit uppe i seminarieform. Det är diskussioner om vinster i välfärden som är en fråga som är närliggande oss givetvis. Och en del frågor runt apotek och synen på apotek. Där har vi tre av de frågorna som är uppe för beslut och diskussion och som där vi är väldigt aktiva. Hur mycket inflytande har en sån här kongress på den praktiska politik som sen partierna ska föra i landsting och nationellt? Jag skulle säga att de här kongresserna har en ganska stor betydelse. Det är klart att det är det här partiets högsta beslutande organ. Och här fattas beslut om riktlinjer och policydokument av olika slag som kommer gälla de närmaste åren. Så att för den som vill titta lite mer långsiktigt och förstå vad olika partier står för och kommer jobba för så är det absolut viktigt med den här typen av möten.